kan förekomma en hel del regn. Går vi sen till Kranfors, där blir det snårhalt. Medan det i Hallstahammar kan förekomma en hel del dimma. Går vi sen ner till Uppsala högar här nere, så kan det bli lite blåsigt där uppe på toppen. Medan det i dalgångarna kan förekomma en hel del fukt. Maglehult i Skåne här. Här håller just nu morgondagens väder på att bildas. Går vi sen ner till Södra Götaland här nere, här kan det förekomma en spricka i molntäcket. Och då gäller det att inte ha någon picknick i Trosa om man säger så. Det kan bli ganska varmt och fuktigt, och har man tur så kan det dra in en styv kuling på det här stället. Temperaturerna i Knäred 14 grader, i Valstena 18 grader, vid gynnsam tjäderlek 25 grader, i Vårtgårda 37 grader. Då tar vi morgondagens väder utomlands. Vad händer du på dig, Erika? Hon ska ta fina tiden här. Här i Nakskov i Danmark, här kan det förekomma regn. Här kan det dra in en högtrycksrygg ifrån Armenien. Medan det här nere på Korsika, här, på, här kan det snöa, här kan man få skotta. Går vi sen ner till Asien här nere? Eller Asien som vi säger på SMHI. Så kan det förekomma en hel del oska här i bergmassivet. Och då gäller det att inte stå i stormens öga om man säger så. Åh, vad tråkigt det blir. Väder blir ganska rumpuggigt och mest bara skit. Ge Erika en jättestor applåd.